Jag heter Fredrik Pihl och var VFX supervisor på Sune vs Sune. Jag ska berätta lite kort om effekterna vi gjorde till Sune. Utöver lite smått och gott så var det tre huvudsakliga effekter i filmen. Krigarhären, trollet och rymdplaneten. Våra ambitioner med effekterna var att åskådliggöra en lekfull värld, lika engagerande som värsta Hollywood-filmen. Eller ja, lika engagerande som barns lek är. Till krigarhären så var det förutom massor med planering så gjorde vi bland annat en 3D-karta där vi flög upp med en drone för att kunna placera ut sen runt 20 000 soldater som vi skulle filma var för sig i massor med olika ombyten. Vi filmade 36 klädombyten i cirkus en minut vardera, vilket gav oss 360 olika kombinationer att fördela över slagfältet. Om ni tittar riktigt noga och letar så kommer ni hitta The Flossing Man i ett torn bland alla soldaterna. Nästa effekt var mötet med trollet. Och det svåra med att göra ett troll är att få åskådaren att förstå hur stort det är. Och i det här fallet var den 18 meter högt. Vi löste det mycket med att stoppa på trollet massor med attiraljer som är bekanta, som vägskyltar och alla möjliga saker. Och såklart också genom att filma i slow motion. Här är regissören när vi testar vilken frame rate vi ska använda. Vår skådespelare i trolldräkt spelade vi in mot grönt ungefär ett halvår efter att vi hade filmat huvudhandlingen. Vi använde bildmixer bland annat för att placera trollet rätt och även små figurer, små maketter som skådespelaren kunde spela emot. Att göra en fantasifull rymdvärld innebär rätt många små element. Vi behöver en planet, vi behöver rymdskepp och vi behöver explosioner. När det gällde planet så gick vi igenom tusentals NASA-bilder och hittade väldigt bra material att bygga vidare på. Sen så gjorde vi såklart 3D-rymdskepp och explosioner. Huvuddelen var inspelat i ett grustag utanför Göteborg. Och sen så handmaskade vi ut skådespelarna mot bakgrunden då när det behövdes. Crackman. Can you really fuck the police? I don't want to see him. I filmens slutscen så träffas våra vänner på en ny planet tillsammans med pappan. Denna planet skulle se lite dramatisk ut så allting spelades in i green screen studio och landskap och robot och allt är datagenererat i efterhand. Vi kommer bli så ultimat krossade! Har du blivit isad i facet någon gång? Jag tror kanske jag har kvittot kvar till den här. Det var ju smart, eller hur? Vill du ha kvittot? Nej tack, det går bra. Det går bra. High five! Vi tackar för oss och hoppas ni tyckte det var kul att se hur vi försökte skapa en lekfull värld till Sune. Ha det gott! Nu, så! Nej, nu är det moppa igen. Nu är det helt... Är det för...